Alltså, Ludde, du är trött på livet på riktigt alltså. Han går i Spanien grundskola så. Ja, vad tror du? Just det, vad just tror du? Vad tror du? Tror du att det hinner eller? Målen inte. Nej, bort. Oui. Ser ut som Batman typ, med håret täcker sig precis över. Öppna dörren! Öppna dörren! Jag håller i den. Kan du öppna eller? Nej, jag kommer inte öppna. Hallå! Hej! Ursäkta! Knacka på. Eller, Jehovas vittne. Ursäkta, kan vi prata om Jesus? Okej, okay, ja, men jag, alltså, jag har pannkort. Nej, du ska du? Du, jag har en pannkakscheck till dig. Det var så svagt för mig igen. Alltså det är såhär check för gratis pannkakor. På Ikea. Ha, öppna för det. Nej, vad är du? Släpp in mig! Släpp in mig! Vi ska prata om Gud! Vi ska prata om Jesus Kristus! Försvinn! Öppna dörren! Försvinn! Öppna! Fuck! Det var fan mest intensivt jag sett i mitt liv. Oh my god. Kom igen, Ludde. Där har du. Kolla på byrån, ner. Överallt. Kolla i tvättkorgen. I hinken. Jag kan inte komma dit alltså. Varför kan vi inte hoppa på det här? Jag lovar den ligger där, jag ska inte komma dit. Är du efterbliven eller? På den där punkten! Skulle bli folk. What the fuck, du har lockat alla! Du har lockat alla! Jag vill bara klatscha alltså. Men öppna den då! Är du efterbliven? Nej! Du klickar med en dörr. Hur? Men öppna bara dörren. Så. Tack, tack, Jehovas vittnes. Ofta Ludde kan inte reportera, han är inte förakt så det är bara att gå därifrån.